tur att det var han, för annars var fan, jag var det trist det här. Sen har jag en bulktrailer från Kullberg som jag ska göra bundan. Men vad fan, jag hinner inte göra. Det ska målas om. Jag trailar i den då, för då kan jag inte ut och åka med pappan. Det kan ni åka till. Sen nu farsan. Så att man får ju liksom ta vara på tiden, man får ju välja det. Och river den då, så då kan jag hinner inte göra den på en timme. Då får jag fan allt annat. Anders! Ja. Det har varit en hel aktivitet. Den var flack. Ja, det kan det vara, för det går fort. Ja, nej, men det kan nog stämma 4-5 år sedan. Ja. Det har du rätt i. Nej. Det var det inte. Då höll han på med, för då hade han maskintrailern ner. Ja. Sen var det